spelat hos Viña Española i Stockholm med Mariano Rodriguez. Och berätta lite om vad vi håller på med just nu. Ja, vi ska prova nu en jamón ibérico de bellota. Det är en gran reserva. Det är mer än 40 månader lagrat. Och det är en god vän till mig som har de här fantastiska grisar och lagrar de här fina skinkor i Salamanca. Och då har jag den era att få köpa dem till Sverige. Annars finns det inte för att ta på sådana här fantastiska produkter. Så nu ska vi prova här nu lite, alltså fantastiskt jamón ibérico de bellota med manzanilla, la goya som kommer ifrån Sanlúcar de Barrameda. Kanske ska passa till och säga att när prinsessa Victoria förlovar sig, då hade de till sin förlovning pata negra, den pata negra och lax. Fantastiskt. Så det, är lite det var nytt för mig. Kungligt också, ja. Det är kungligt. Kunglig hovleverantör då, med andra ord. Vi måste ju prova det här nu. Ja, självklart. Helt det. Underbart. Ja, fin, ja. Vacker färg som ja, det här är, det här är livet. Det här är goda saker. Man ska dricka mer av det här. Det här är njutighet då, det va? Mm. Och det brukar göra jag alltid varje lördag söndag när jag lagar middag hemma, va? Innan jag börjar laga middag, va? Mm. Så tar jag alltid lite manzanilla. Så kan jag ta lite oliver eller ta lite chorizo eller ta någonting i den där, va? Lite salta, va? Det är det som passar upp med, eller anchoas till exempel, eller boquerones. Det är fantastiskt. Innan när man börjar laga mat, när man står och lagar mat, står man och njuter av de här goda saker. Underbart. Mm. Torrt. Knastertorrt. Ja, ja. Och det är en som alla är skeptisk mot fettet, va? Fettet i det här, det är den godas utan all. För att det här finns inget kolesterol. Det har de forskat, amerikanerna har forskat med det här, att i själva fettet, här finns inget kolesterol. Och det säger också han, min goda läkare på Sofiahemmet. Han säger, om jag äter fettet från pata negra, den dödar den gamla kolesterol, om jag har den där, va? Men jag har inga dåliga kolesterol eftersom jag bara äter pata negra. Va? Och den godaste med det här, va? Det är att man alltid när man äter det, man kan inte glosa sig bara in där och det, va? Utan det här ska man njuta av det.